Jag älskar bilar och att köra dem, men är de framtiden? För privatekonomin, miljön och riskerna för olyckor. Jag heter Kristoffer Triumf och jag har träffat Håkan Samuelsson, vd på Volvo Cars, som har tänkt mycket på det här. Och i tre avsnitt pratar vi små detaljer och stora visioner. Den här delen handlar om ägande. Volvo ska spara en veckas kvalitetstid åt människor om bara några år. Det är så otroligt konstig grej att säga. Nej, men jag tror vi måste erbjuda någonting mer än bara sälja en bil. Som är det traditionellt. Man säljer en bil mot pengar och sen har man reparation och service och så vidare efteråt. Jag tror utvecklingen går mera till människor vill ha en bil som en prenumeration. Man betalar en summa per månad och allting ingår. Det här som är idag ganska jobbigt om man är bilägare. Så jag tror man ska tänka sig kundens vardag. Åka till en verkstad och få bilen servad. Få bytt till vinterhjul. Få bilen tvättad, tankad. Allt sånt här tar tid. Så kan vi erbjuda ett mer bekymmerfritt sätt att ha en Volvo, då spar vi också in tid. Och lägger man ihop det där så menar vi, då kommer vi till det här löftet att vi ger tillbaka en veckas meningsfull tid till våra kunder. Ja, men ta ett exempel. Man har bilen parkerad på jobbet och på kvällen när man kommer ut så är bilen tankad. Den är tvättad. Och inte nog med det, i bagaget står matkassen med det mat man har tänkt att köpa. Så man kan åka hem direkt och umgås med familjen och på så sätt få mer kvalitetstid. När bilarna kör själva så kommer ju föraren hypotetiskt i alla fall att kunna konsumera massa kultur och så. Alltså, kommer Volvo också vara där? Ja, det tycker jag är ytterligare ett exempel på hur väldigt många timmar per år som man sitter i bilköer till och från jobbet. Och där är ju då stor skillnad med självkörande bilar. Då kan den tiden plötsligt användas som arbetstid. Så istället för att kasta bort tiden kan man då ha en telefonkonferens. Du kan läsa mejl och jobba. Och istället för att vid frukostbordet ringa din chef så kanske du kan ägna dig åt att äta frukost med dina barn. Tycker jag också är ett bra exempel på hur få tillbaka kvalitetstid med nyttjande av modern teknik. Into the sun as a new day is rising.